Hej! Mitt namn är Gisela Nyberg och jag jobbar som docent och lektor på Gymnastik- och idrottshögskolan. Jag kommer att prata här idag om fysisk aktivitet och hjärnhälsa hos barn och ungdomar. Och jag kommer fokusera på åldern 6 till 17 år, det vill säga våra barn som går i skolan. Så hur mycket ska barn och ungdomar röra på sig? 2020 så kom det nya uppdaterade riktlinjer från Världshälsoorganisationen där man då rekommenderar att minst 60 minuter per dag i måttligt till hög intensitet. Det vill säga när man blir lite svettig, lite andfådd. Men också att det ska innefattas av 3 gånger i veckan av aktiviteter som är lite mer intensiva, som man kan nästan säga träning, som belastar skelett och muskler lite mer. Så förra året så kom det då nationella riktlinjer från Folkhälsomyndigheten som man kan gå in och läsa lite mer där om man vill veta lite mer kring dem. Och vad gäller då riktlinjerna för stillasittande så vet vi inte riktigt ännu vad den maximala tiden är som man kan sitta utan att det är skadligt för hälsan. Men vi vet att man bör begränsa det stillasittande beteendet och det är framförallt på fritiden och när man använder en skärm. Om man vill läsa lite mer kring sambanden då mellan fysisk aktivitet, stillasittande och hälsa så kan man gå in och läsa här i den här publikationen till exempel som sammanfattar en lång rad studier kring det och som är då basen eller underlaget kan man säga till de nya riktlinjerna. Vi vet ju att fysisk aktivitet är oerhört viktigt för den fysiska och den psykiska hälsan men också positiva effekter på till exempel skolprestation. Så viktigt både på kort och lång sikt. Så hur mycket ska barn, eller hur mycket rör sig barn och ungdomar i Sverige? Det finns flera studier som har tittat på eller som har frågat eleverna genom enkäter och där eleverna själva, eller barn och ungdomar har själva rapporterat till exempel i skolbarns hälsovanor kring aktivitetsvanor bland annat. Men vill man ha ett lite mer detaljerat mått på fysisk aktivitet så kan man använda rörelsemätare eller som vi forskare säger accelerometrar för att få ett mer detaljerat mått på fysisk aktivitet. Och det har man gjort i undersökningen Riksmaten ungdom där man har mätt ungdomars matvanor och fysisk aktivitet på ett representativt urval av barn och ungdomar runt om hela Sverige. Så det är ungefär 3500 ungdomar i årskurs 5, årskurs 8 och årskurs 2 i gymnasiet. De har då mätt aktivitet med rörelsemätare som de har haft under en veckas tid på höften. Om ni tittar till vänster så kan ni se hur många procent som når upp till rekommendationen och under figuren så kan ni se vilken årskurs de går i. Årskurs 5, årskurs 8, årskurs 2 i gymnasiet. Och pojkar i blått och flickor i orange. Då kan ni se att pojkar är mer aktiva än flickor i alla åldrar men också att aktiviteten går ner med ökad ålder. Och det är endast ungefär en tredjedel av ungdomar som når rekommendationen. 23% av flickor och 43% av pojkar. Så det är en liten andel av våra ungdomar som når rekommendationen om fysisk aktivitet. Om man sedan delar upp det i olika intensiteter under dagen i vaken tid så kan ni se här i blått att det är den tiden som de är i stillasittande, rött i lågintensiv, grönt i måttlig och i högintensiv. Och då kan ni se att den största delen, 75% hos pojkar och 77% hos flickor, spenderas i stillasittande. Så det är drygt 10 timmar av vaken tid spenderas i stillasittande. Det finns alltså mycket tid för att lägga in fysisk aktivitet just under den här delen. Och vill man läsa lite mer kring Riksmaten ungdom så kan man ladda ner den här från Livsmedelsverket. Och Centrum för idrottsforskning har också publicerat det aktiva och de inaktiva där man kan läsa mer kring bland annat Riksmaten ungdom men även andra studier.
Om man vill titta på fysisk aktivitet under veckan så är det flera studier som visar det här som jag tycker är väldigt spännande. Det här är från stoppprojektet bland 6-10-åriga barn. Man tittar hur ser det ut under veckan? Skiljer sig aktivitetsnivån under olika dagar? Och här är hur aktiva de är då på y-axeln och sen under veckans dagar då under. Och då kan ni se att pojkar i blått jämfört med flickor i rött, att pojkarna rör sig mer än flickor under alla dagarna. Men att aktiviteten är som allra lägst just under helgen när de är lediga, när de har tid för rörelse. Så samma mönster hos både flickor och pojkar, alltså mindre aktivitet under helgerna än under vardagarna. Nu kommer jag att prata lite om olika studier som har gjorts eller pågår på Gymnastik- och idrottshögskolan, där vi tittar lite på samband mellan fysisk aktivitet och hjärnhälsa. Så vi har bjudit in många skolor, över 500 skolor, till att vara med i en tvärsnittsstudie. Det är alltså en studie där man tittar på hur det ser ut vid ett enda tillfälle, det vill säga att man får en ögonblicksbild hur det ser ut. Och under 2019 så bjöd vi in elever till att vara med för att studera samband mellan fysisk aktivitet, stillasittande och hjärnhälsa. Och med hjärnhälsa så menar vi mental hälsa, psykisk hälsa och kognitiva funktioner, till exempel minne, hos skolungdomar. Så det var 34 skolor som deltog, det var ett stort intresse. Och vi bjöd in då skolor som låg 2-3 timmar runt om Stockholm, för vi ville att de skulle komma till Gymnastik- och idrottshögskolan och göra testerna. Man kan ju också åka ut till skolan, men vi valde i den här studien att göra det på GIH i och med att en del av mätinstrumenten var svåra att frakta. Och det var då elever från årskurs 7. Hur såg de ut? Hur var deltagarna? Totalt 1139 som deltog och det var ungefär hälften flickor och hälften pojkar. Och 72% hade föräldrar med en högre eftergymnasial utbildning. 86% var födda i Sverige och 20% hade övervikt eller fetma. Så ett ganska representativt urval. Om man till exempel jämför med Riksmaten ungdom så ser det ungefär likadant ut. Och vad fick de göra för mätningar på GIH? De fick mäta fysisk aktivitet och stillasittande med en rörelsemätare. Kondition, Ekblom-Back-testet, submaximalt konditionstest, vikt och längd, frågeformulär för att mäta olika levnadsvanor och psykisk hälsa och kostdagbok och kognitiva test. Jag kommer visa lite mer kring de här testen. Så fysisk aktivitet med rörelsemätare under 7 dagar och det är så fiffigt det här instrumentet för det kan ju då mäta inte bara den totala fysiska aktiviteten utan också i tid i olika intensiteter som jag visade förut i cirkeln för att just titta på hur man når upp till rekommendationen om fysisk aktivitet men också stillasittande tid. De fick registrera sin kost i ett instrument som används av Livsmedelsverket under 3 dagar. Mätas och vägas och vi mätte även kroppssammansättning. Vi tog blodprov på en grupp av barn, inte på alla, för att mäta olika biomarkörer. Till exempel insulin och glukos, kolesterol, blodfetter bland annat. Och vi frågade lärarna och skolpersonal om skolmiljön. Detaljerade mått på psykisk hälsa. Vi använder frågeformulär som vi vet är tillförlitliga i den här åldersgruppen men också som har använts mycket. Så att livskvalitet är det positiva måttet på psykisk hälsa har vi mätt. Oro och ångest, psykosomatisk hälsa. Det kan vara till exempel någon ont i magen, ont i huvudet. Stress, hyperaktivitet. Men också frågat om levnadsvanor, till exempel matvanor, rörelsevanor, sömn, hälsa och pubertet. De fick göra ett submaximalt cykeltest där vi beräknar konditionen då på cykel och vi har mätt deras kognitiva funktioner, arbetsminne och episodiskt minne där de sitter vid datorn och gör olika tester under 1,5 timme. Och vad fick vi fram för resultat?
En del av resultaten är publicerade, det vill säga att vi har publicerat dem i tidskrifter, vetenskapliga tidskrifter, och en del är på gång att bli publiceras. Men på kost- och måltidsvanor, man vet att det finns ett samband mellan kost, om att nå upp till frukt och grönt 500 gram per dag. Så rekommendationen är just 500 gram per dag i den här åldern. Och här kan ni se att de som når upp till rekommendationen, det är procent här, och då kan ni se att det är en liten andel som svarar ja att de når upp till rekommendationen. Det är endast 4% av flickor och 9% av pojkar som når upp till den här rekommendationen. Så nästan mindre än en tiondel som når upp till rekommendationen och äter tillräckligt med frukt och grönsaker. I högerkanten kan ni se att det är ett p-värde. Det betyder att det är en statistisk skillnad om den är under 0,05. Och då är skillnaden här mellan kön. Vi har frågat dem om deras matvanor, frukost varje dag. Så var det något fler killar än tjejer som åt frukost varje dag. 64% av tjejerna och 72% av killarna. Och på helgerna var det något större andel, men ganska likt där mellan killar och tjejer. Så 80% ungefär som äter frukost varje dag på helgen. Och om man äter tillsammans med sin familj, ungefär hälften av killarna och tjejerna svarar att de gör det varje dag. Om vi tittar på den fysiska aktiviteten så var det ungefär en tredjedel av ungdomarna som nådde rekommendationen, och tid i stillasittandet var ungefär 10 timmar. Så ungefär som det visades i Riksmaten ungdom. Lite förvånande tycker jag att det var en så stor andel som hade 5 timmar eller mer av skärmtid varje dag under vardagarna, 22%, och under helgerna så var det 48%. Så en stor andel som har mycket skärmtid varje dag. Ungefär 65% som gick eller cyklade till skolan. Man frågar dem om de är aktiva på rasterna, så svarar 43% av tjejerna och 67% av killarna att de är aktiva på rasterna. Det här tycker jag är viktiga resultat som visar på att killarna är mer aktiva än tjejer under skoltid. Och deltagande i ämnet idrott och hälsa, 93% av tjejerna och killarna. Så det är ändå en ganska stor andel som deltar aktivt. Om man tittar på fysisk aktivitet under skoltid och fritid så kan ni se här, MBPA betyder moderate to vigorous physical activity, så det är den måttliga till höga intensiteten. Och så ser ni här tjejerna till vänster, killarna till höger. Men det som jag vill visa här som jag tycker är spännande i skoltiden, att det är en skillnad mellan pojkar och flickor just under skoltid men inte under fritid. Och det kan man ju tycka att det är så att det borde vara lika förutsättningar för fysisk aktivitet i skolan för både flickor och pojkar, men det är där den största skillnaden syns. Psykisk hälsa. Här svarar de på frågan, har du känt dig stressad den senaste tiden? Då kan ni se att ganska mycket och väldigt mycket, att det är ändå 30% av tjejerna och 10% av pojkarna som känner sig ganska mycket eller väldigt mycket stressade. Och det är en stor skillnad då mellan pojkar och flickor. Och livskvalitet, så ju högre värden ju bättre. Och här kan ni se att killarna har högre värden, signifikant högre värden än tjejerna. Så de upplever en högre livskvalitet. Och ångest, så upplever tjejerna en högre ångest jämfört med pojkarna. Så det verkar som att tjejerna rapporterar en sämre psykisk hälsa än pojkarna. Och då var vi givetvis väldigt intresserade av att titta på, finns det samband mellan ångest, den psykiska hälsan och fysisk aktivitet? Och då kan man titta så här, man sätter ångesten här och fysisk aktiviteten här, så får man fram ett samband, så får man som en linje, och då ser ni att det finns ett negativt samband som är statistiskt signifikant, och det betyder att ju mer ångest, ju mindre fysisk aktivitet. Om man tittar på sambandet mellan ångest i förhållande till skärmtid istället, så har min
doktorand, Karin Källeberg, skrivit en artikel kring det här. Jättespännande data där man kan se att det här är ångest och det här är livskvalitet. Att ju mer ångest, ju mer skärmtid. Och för det är 2 timmar, 3-4 timmar och 5 timmar eller mer. Så ni kan se, så det skiljer sig. Större skillnader bland flickorna än pojkarna. Och så tvärtom då kring livskvalitet. Att ju högre livskvalitet, ju mindre skärmtid. Och det här är någonting som Karin kommer att publicera inom kort. Och en annan artikel som kom ut för inte så länge sedan, som vi har skrivit i vår grupp, handlar om aktivitetsmönster, skärmtid och kondition. Och där vill vi ju se då, finns det samband mellan om man är fysiskt aktiv, har man bättre kondition, om man har mycket skärmtid har man bättre eller sämre kondition. Och sammanfattningsvis så såg vi att elever med hög fysisk aktivitet, de som rörde sig mycket, eller var med i organiserad idrott på fritiden när man hade en bättre kondition. Men också tvärtom att elever med en hög andel stillasittande, eller de som rapporterade 5 timmar eller mer av skärmtid på vardagar, de hade en lägre kondition. Om man sedan tittar på samband just mellan kondition och organiserad idrott, men beroende på hur mycket man deltar, hur många gånger i veckan. Så det här är också en väldigt spännande figur tycker jag, för här är hur bra kondition de har och ju mer de deltar. Flickor här, pojkar här, och ni kan ju se att ju mer de deltar, ju bättre kondition. En annan studie som tittar på samband mellan om man äter frukost och frukt- och grönsaksintag till exempel. Och här kunde vi se att ungefär 40% av deltagarna hade oregelbundna frukostvanor, det vill säga att de åt inte frukost varje dag. Och det var kopplat till ett lägre intag av frukt och grönt. Så åt man inte frukost regelbundet så hade man ett lägre intag av frukt och grönt. 43 gram för flickor och 9 gram för pojkar. De som åt oregelbundet hade också mer tid i stillasittande bland flickor, mindre tid i stillasittande bland pojkar och mer skärmtid på vardagar. Så det finns en blandning av resultat kring olika studier. Och en annan studie som vi har skrivit tillsammans är att titta på, finns det samband mellan skolor som har olika insatser för att öka fysisk aktivitet och aktivitetsnivå hos eleverna som går på de skolorna. Och det här var också väldigt spännande resultat tycker jag, för att vi frågade lärarna, har ni insatser, till exempel organiserade raster, har ni rörelsepauser? Vi tittade på schemat, hur mycket tid de hade i idrott och hälsa. Vi frågade om de hade mobilförbud under raster. Vi frågade om de hade olika riktlinjer som de hade skrivit för hälsopolicy, om de jobbar framförallt med hälsa. Och då såg vi att ungdomarna som gick i skolor med hälsopolicy, en skriven riktlinje kan man säga, mobilförbud under raster och mer tid för ämnet idrott och hälsa. I de skolorna så var eleverna mer aktiva, hade en högre fysisk aktivitet med rörelsemätare jämfört med de eleverna som inte gick i skolor med de insatserna. Så det var vår tvärsnittsstudie. Alla de här ungdomarna har vi har frågat alla de här ungdomarna om de vill bli uppföljda, för att vi insåg ju att när vi hade mätt alla de här 2019 under hösten så var det precis innan pandemin startade. Och då tänkte vi att det är ett ypperligt tillfälle att mäta om de här ungdomarna igen och göra en uppföljande studie för att titta på hur pandemin har påverkat ungdomars levnadsvanor, psykiska hälsa och studieresultat och undersöka om det finns några skyddande faktorer då, som vi kan hitta. Och det här är ju väldigt spännande att ha data precis före en pandemi och sedan mäta om dem. Så vi bjöd in alla dem från de 34 skolorna och vi började mäta om dem igen 2021 under april och slutade i juni 2021. Och vi skickade ut
mätinstrumenten, det vill säga accelerometrar och rörelsemätare till eleverna, så att de fick mäta sin aktivitet igen under en vecka. Vi skickar ut frågorna kring psykisk hälsa, aktivitetsvanor, matvanor, skärmtid och sömn. Men också la till några frågor där vi frågar dem hur de tycker att pandemin har påverkat deras liv och hälsa. Samlat in betyg från årskurs 8 och 9 och även föräldrars utbildning. Så att det här skiljer sig lite. De var ju inte på GH och gjorde det här, utan vi mätte om det här genom att skicka ut det här till skolorna. Så att vi håller på och sammanställer de här data, och det är väldigt spännande att se. Har det förändrats sen före pandemin gällande, är de mindre aktiva, mår de bättre, sämre under pandemin? Så att det här är resultat som kommer att publiceras inom ganska kort, under de närmaste kommande månaderna. Det här är en väldigt talande bild tycker jag. The latest research shows that we really should do something with all this research. Vi vet mycket, vi vet hur viktigt det är med fysisk aktivitet, och vi behöver göra någonting. Och vi behöver hitta insatser som är effektiva för att förbättra hälsan hos våra barn och ungdomar, för att öka den fysiska aktiviteten till exempel. Och just nu så pågår det många olika insatser på skolor för att öka den fysiska aktiviteten. Tyvärr så visade det sig, det redovisades i en ganska ny översikt med många olika studier, att insatserna inte är så effektiva och de är inte så långsiktiga. Och vad beror det här på? Beror det på att vi har inga insatser som visar sig vara bra? Eller beror det på någonting annat? Det kan bero på att de inte genomförs. Även om de är effektiva så genomförs de inte, kanske beroende på att man inte har tid i skolan att göra insatserna, eller att lärare och elever inte känner sig motiverade och tröttnar efter ett tag, så att det blir ganska kortsiktiga effekter och kortsiktiga insatser. Så det gäller att hitta insatser som är anpassade så att majoriteten tycker om att göra dem, men också så att de är genomförbara i skolan, så att lärarna känner att det är viktigt för dem, men också att det passar in under skoldagen, att man hinner med det till exempel. Men också att det finns lite otillräcklig evidens, inte tillräckligt med forskning just kring effekterna på psykisk hälsa, kognitiva funktioner och akademisk prestation. Och vad menar jag med det? Jo, vi vet inte riktigt vad är de bästa insatserna för att just förbättra de här olika utfallen. Det här var i tidningen för ett tag sedan. Ovetenskaplig pulsmetod sprids i svenska skolor. Inte just för att hoppa på den här metoden, men för att man inte riktigt vet vad det är som fungerar, och som det står här, skolor bör fundera på om de ska satsa mer på matte eller idrott om man ska bli bättre i matte. Ja, det är det vi vill ta reda på. Vad finns det för insatser som faktiskt är effektiva? Och att de verkligen når alla barn och ungdomar, eller majoriteten i alla fall, så man inte redan satsar på dem som redan är engagerade. Så vi startade ett nytt projekt på GH förra året. Men också för att inte bara det här med att titta på insatserna, vad som är effektivt, utan även också för att den psykiska ohälsan, som ni säkert har läst, har försämrats. Den psykiska ohälsan hos barn i åldern 10-17 har ökat kraftigt under 10 år. En rapport från Socialstyrelsen, men också flera rapporter från Folkhälsomyndigheten har visat på att det är en ökad psykisk ohälsa hos våra barn och ungdomar. Så därför så startar vi ett projekt på GH där vi vill utveckla och utvärdera om en intervention eller insats med olika former av fysisk aktivitet och läxläsning under en förlängd skoldag förbättrar psykisk hälsa, kognitiva funktioner och akademisk prestation hos ungdomar. Vi började med att titta på olika faktorer som skulle kunna vara framgångsrika eller hindrande just för att förlänga skoldagen. Finns det några hinder för att förlänga skoldagen? Ja, och det är såklart att det finns, och därför vill vi ta reda på vilka är dessa hinder och vad skulle underlätta för att införa det här med förlängd skoldag. Så vi har haft workshops med skolledare, pedagoger och elever för att förstärka delaktigheten. Det är en jätteviktig del i det här projektet att
verkligen få med eleverna så att de känner sig delaktiga, så att de därmed blir också mer motiverade. Vi har haft intervjuer med myndigheter, organisationer och forskare. Så att vi har fått fram olika hinder och vilka framgångsfaktorer som finns för att just kunna förlänga skoldagen. Till exempel så vet vi att en del skolor upplever att det är svårt att få tag i lokaler. Det är mer resurser krävs ju för att kunna genomföra de här insatserna. Så att det är sådana saker som vi har samlat ihop, sammanställt för att sedan kunna använda och motivera när de startar igång då själva interventionen. Så vi vet vad vi ska fokusera på för att det ska fungera. Och då har vi startat en studieintervention där vi har 3 timmar i veckan extra. Ett rörelsepass där lärarna eller läraren bestämmer en aktivitet som de gör som är schemalagd då, och då är tanken att eleverna ska vara delaktiga och bestämma också vad som ska göras på den här timmen, för det ska vara extra kul och inte vara så prestationsinriktat, så att det kan nå så många som möjligt. Promenader med ljudböcker under 1 timme i veckan, men vår interventionsskola har delat upp det så att de går 2 halvtimmar i veckan. De lyssnar på ljudböcker och läxläsning med rörelsepauser. Rörelsepaus efter 30 minuter. Så just nu så pågår det en genomförbarhetsstudie med 6 skolor runt om Stockholm. Och tanken är att vi ska titta på just vad är det som fungerar och inte fungerar i själva interventionen, men också med våra metoder för att mäta vid utvärderingen, för att sedan kunna skala upp det här till 50-60 skolor runt om i Sverige. Och totalt ska ungefär 2700 pojkar och flickor ingå i årskurs 8. Och det är en 1-årig intervention, så att de gör det här då under hela årskurs 8. Vi gör den här genomförbarhetsstudien nu under 21-22, och sen ska vi samla ihop vad vi fått fram och anpassa interventionen och justera och se vad som fungerar och inte fungerar, för att sedan göra en större intervention 2023-24. Och vi har liknande metoder för att utvärdera som vi har haft i vår tvärsnittsstudie. Så att fysisk aktivitet, stillasittande, psykisk hälsa, kognition, ett lite kortare test för att mäta kognition. Vi gör ju det här ute på skolorna, så att vi har tagit fram en kortare version som är lika tillförlitlig. Och vi mäter kondition på en steppbräda, så vi inte behöver släpa ut cyklarna till skolorna. Vikt och längd, levnadsvanor, betyg och skolmiljön. Och i den sista delstudien så frågar vi sedan lärare och elever, vad har fungerat bra, vad har fungerat mindre bra under hela interventionen. Och vi följer även skolorna under det här läsåret väldigt noggrant för att se vad som fungerar och inte fungerar, och hjälper och stöttar dem och dokumenterar, observerar, för att få en så stor kunskap som möjligt kring hur vi skulle kunna förbättra den här interventionen för att kunna ha den i många skolor för att få bäst effekt. Jag ska också säga att det är inte bara utvärdering på de utfallen som jag pratat om, utan vi tittar också på om vi kan minska ojämlikheten i hälsa, för det är en viktig del i projektet. För i skolan så når man alla barn och ungdomar oavsett socioekonomisk bakgrund, så därför har vi valt skolan just. Och det är ju så att det finns inte samma förutsättningar för att bedriva fysisk aktivitet för alla barn och ungdomar. En del har sämre förutsättningar, för vissa områden finns det inte tillräckligt med föreningar eller ledare till exempel, eller det finns ekonomiska hinder. Så därför vill vi minska den skillnaden genom att erbjuda det här i skolan. Men också så är det så att vissa barn och ungdomar kommer från lite mer studieovana hem, där man inte har möjligheter att hjälpa till med skolarbete på samma sätt som i vissa andra familjer. Och det tänker vi också genom läxläsning, att de också får de förutsättningarna för att få hjälp och stöttning i skolarbetet. Så det är någonting vi också kommer att följa upp i den här interventionen, om vi kan minska ojämlikheten i hälsa.
Så betydelsen. Vi vill kunna ge skolor effektiva strategier för att kunna förbättra fysisk och psykisk hälsa, kunna öka den fysiska aktiviteten på ett bra sätt, underlätta inlärning hos elever och minska ojämlikhet i hälsa. Det är vår förhoppning att vi ska kunna lyckas med det. Det här är en artikel som kom ut för bara några dagar sedan där de har intervjuat skolledning, elever om hur det är att vara med i projektet. Och en elev svarade att man blir lugnare av att vara utomhus. Så att det är många utmaningar med den här interventionen. Det är inte så enkelt att bara ändra strukturellt i schemat, men också mycket som är väldigt positivt kring vad eleverna tycker och även lärarna, hur viktigt de tycker det är att skulle vara att få de här verktygen för att kunna använda i skolan. Så vi ser med spänd förväntan fram emot de här resultaten just från den här genomförbarhetsstudien, den första, för att sedan kunna bedriva den i många skolor. Vi gör det här projektet i samverkan med andra aktörer, näringslivet och andra organisationer. Vi vill tillsammans hjälpas åt att förbättra hälsan hos barn och ungdomar. Och KK-stiftelsen, Kunskap och kompetensstiftelsen, finansierar, och vi samverkar med Coop, Skanska, IKEA, Generation Pep, Skandia, Konsumentföreningen Stockholm, Storytel, Sats, Permobil och Folkhälsomyndigheten genom den här uppföljande studien kring pandemin samt GIH. Och vill ni läsa mer kring den här studien så kan ni gå in och skanna här, så kan ni lyssna och se en film kring just vår tvärsnittsstudie, lite mer detaljerat vad vi har gjort i den och hur vi har gjort det. Och jag vill tacka mina grymma kollegor förstås, mina medarbetare på GIH. Många duktiga, kompetenta medarbetare, och vi är väldigt kul tillsammans, och alla elever och skolor såklart. Tack så mycket.